In today's episode of Railers Play, Shifting Geopolitics. Is only the military responsible for Sweden's defense? Can Sweden and Europe rearm in time? Will NATO still be relevant in protecting Europe? Stick around for this interview to learn more. Railers Play har flyttat utanför studion idag för ett väldigt lite extra spännande möte och ni kommer snart få reda på vem det här är. Men först, just nu håller Europa och Sverige på att anpassa sig till en ny säkerhetspolitisk verklighet med allt vad det innebär. Och frågorna är förstås många. Hur kommer den nya geopolitiska kartan att se ut? Hur ska vi klara den enorma upprustningen och hur skapar vi ett motståndskraftigt samhälle som står pall? Ja, med gäst idag är en som kan väldigt mycket om det här. Varmt välkommen till Railers Play, Mikael Bydén, för detta överbefälhavare. Idag är du din egen med egen verksamhet och sysslar bland annat med omvärldsanalys. Kul att se dig igen. Ja, och tack för att jag får vara här. Jättekul. Du är välkommen när du vill. Du Mikael, från ÖB till köra egen låda som man brukar säga. Vad exakt gör du idag? Ja, men jag registrerade ju ett bolag som förmodligen alla vet det fanns lite synpunkter på för det var tidigt. Men men det jag har bestämt mig för det är att fylla det här bolaget med meningsfulla saker. Och så här långt, jag började direkt efter årsskiftet, så har det handlat om det jag har fått göra idag. Anföranden, föreläsningar för ett företag eller för en region eller för en myndighet. Prata om geopolitik, prata om totalförsvar, prata om förhoppningsvis lite ledarskap. Och sen vill jag jobba lite mer med någon form av rådgivning. Om det nu är någon som vill ha några råd om en sån som jag. Det är jag helt säker på att det finns. Du, är det inte en stor omställning i livet att gå från att vara på sin vakt 24/7, ha en stor stab runt omkring sig och allt vad det är, och så helt plötsligt så är du själv mer eller mindre? Jo, men så, det är så. Det är några saker som ju har slagit mig, och det var ju flera kloka kollegor som har slutat och sa att det blir en stor omställning. Det ena är att jag mår väldigt bra av att inte vara i rampljuset, offentligheten och andra. Det känner jag själv. Det är otroligt skönt att få ta ett steg tillbaka. Längtar inte tillbaka till jobbet, men jag saknar människorna. Man blir själv. Och sen har jag ju haft så mycket stöd runt omkring mig i många år i planering, i alla underlag. Och plötsligt sitter jag själv med min kalender och med min e-mail och ska ha alla kontakter och inse både hur besvärlig jag är att ha med att göra och att jag gör det själv. Så att den här administrativa bördan av mig själv är rätt tärande. Ja, nej, men det kommer säkert ta ett tag innan du känner dig helt bekväm med det, men du kommer lyckas med det också, jag är helt övertygad om. Jag tänkte vi går in på de hårda frågorna direkt. Du gjorde över 40 år inom försvaret, 9 som ÖB tror jag. På ett sätt ett väldigt välkänt ansikte, framförallt de sista 9 åren. Men det känns som att det hände någonting när du var på Folk och Försvar i Sälen, om det var 1 år sedan eller 2 eller någonting, när du och en del andra politiker och så vidare sa det kan bli krig i Sverige. Det kan bli så. Frågan är bara om vi är beredda. Minns du när rubrikerna kom efter det där? Och det var som att du gick igenom, plötsligt då visste man inte innan vem du var, så visste man vem du var då i alla fall. Liksom. Ja, men det blir så, och det gjorde vi inte för att skrämma. Så jag säger också att det var inte jag som började. Det var ju ministern för civilt försvar som hade ett mycket tydligt anförande, och mitt var på samma tema. Men det var inga nya uttryck, det hade vi sagt i några år. Men den med samlad media på plats och med de här tydliga uttrycken så blev det slog igenom, och framförallt så träffade det yngre generationer och barnen. Det var det som var mycket rubriken, barnen blev rädda. Men det blev en fantastisk möjlighet att få kommunicera där. Och kanske den viktigaste intervjun som jag gjorde under mina 9 år, det var ju Lilla Aktuellt. Ja. Att faktiskt försöka sätta ord på det här, på frågor från barnen kring det. Det kändes både stort och väldigt viktigt. Jag minns det. Det var en väldigt bra, spännande intervju. Du lyckades bra där retoriskt och verkligen prata om detta. Men jag tänker, det säger också någonting att det här blir så stort där och då. Det säger också någonting om tiderna vi lever i, eller hur? Det säger mycket om tiderna vi lever i, och jag tycker det säger mycket om oss som människor som lever i den här tiden. Ja. Att man då, för det här är januari 24, det är då inte riktigt 1,5 år sedan. Och då hade vi varit igenom kriget sedan 2014 och allting som hände under tiden, och inte minst den fullskaliga invasionen. Och ändå blev det rubriker och förvåning. Alltså varför blev det? Det funderar jag rätt mycket på. Och jag tror att det är så att vi vill inte att det ska vara så illa. Vi har väldigt svårt att kliva över och inse att det kan faktiskt bli värre.
Det kan bli krig även i Sverige. Och vad innebär det? Och vad behöver jag göra som individ eller som företagsledare eller som officer eller vad jag nu är någonstans? Ja, det blir allvar på något sätt och det blev det där och då om inte annat. Du, vi är drygt 3 år in i kriget nu. Jag pratar om Rysslands krig mot Ukraina alltså. Vi har en ny president i USA som kastat om spelplanen, får man väl säga. Och det är tydligt att Putin inte är jättesugen på att sluta kriga, för att uttrycka sig milt. Hur kommer det här att sluta? Ja, alltså jag vet inte det. Men just nu så kan inte jag dra några andra slutsatser. Att det finns ingen kortsiktig lösning och någon fred på väg in. Det initiativ är till samtal. Men från att ha gått från en snabb lösning som den amerikanske presidenten då trodde sig kunna nå, så pratar man nu om samtal inför en vapenvila. Det finns ingen vilja eller några incitament för den ryske presidenten att gå någon annan väg. Han fortsätter. Och han gör precis det han har talat om. Han har ju visat på hög vilja att ta mycket hög risk. Alltså han är inte oförutsägbar. Han gör det han säger att han ska göra och han gör det med hög risk. Och han har inte devierat från sina strategiska mål. Det är att ta över Ukraina. Ett strategiskt mål att ha en ny säkerhetslösning för Europa, vad nu det innebär, det finns kvar. Men låt oss säga att han skulle lyckas då, att han får en rejäl bit av Ukraina eller kanske hela eller vad det nu blir då. Och han tycker att men det här gick ju bra och han får blodad tand. Vilket land skulle du säga står näst på tur om han skulle lyckas? Ja, men frågan är, jag tycker den är väldigt svår. Man skulle ju komma undan med att säga att det är Belarus. Men Belarus har han redan, skulle man kunna säga. Det finns angränsande land och delar av land kring Ukraina som skulle kunna vara en del. Är det Baltikum? Ja, men då är det NATO. Det finns traktatsbundna avtal och ett artikel 5. Men man ska inte tro att om han kommer undan med det här och känner att det här bar och att han faktiskt kunde mot all internationell lag och rätt ge sig på ett annat land och få rätt. Men han kommer inte att ge sig. Det finns ju inbyggt i Ryssland att vara den här stora aktören. Att liksom ha territorier och inflytande på ett annat sätt. Är Putin rädd för NATO, tror du? Nej, men inte han som person. Alltså den här personligheten är väl lika narcissistisk som andra ledare. Och jag tror inte han går runt och oroar sig på det sättet. Utan man bara jobbar på, ser inte sina egna brister, bryr sig inte om människoliv. Alltså bara fortsätter. Så att jag tror inte man är rädd. Däremot så är han ju inte... Alltså han förstår ju att om han skulle kliva över de här röda linjerna som de inte har men som vi har, det vill säga att ge sig på ett NATO-land, så har han en hel allians emot sig. Ja, det är klart att han förstår det. De är ju experter på Ryssland att ligga under de här, när man kliver över gränsen så att säga, där vi skulle då hamna i det vi kallar för väpnat angrepp. Men det finns ju rad saker, hybrid man kan bedriva oavsett om det är diplomatiskt, ekonomiskt, så kan man ju göra väldigt mycket. Och de vet precis var den här gränsen går. Mot ett land som Sverige eller mot NATO. Du, geopolitik ska vi prata om också nu. Eller det är ju det vi pratar om egentligen, kan man säga. Men utvidga lite mer. Alltså, Sverige är ju den senaste medlemmen i NATO just då. Och det beskrevs ju nästan lite grann som en räddning för Sverige. Men nu är ju NATO i alla fall... Bilden utifrån är att sen Trump har kastat om spelplanen, NATO känns lite som att det är gungning, och det har till och med ifrågasatt om artikel 5 gäller, det vill säga att om ett NATO-land blir attackerat så ska alla andra hjälpa. Kan man säga att det var ett NATO som Sverige gick med i och ett annat nu efter Trump blev president? Men när du beskriver det så är det ungefär som att jag går på den här... konserten som jag har sett fram emot i flera år och jag vill så gärna se, men när jag kommer att sätta med det så har jag den här pelaren i salen mitt fram, så varje gång jag tittar fram så är det en ny situation. Men ja, det jag är i frågan kring NATO, 32 länder, traktatsbundet där artikel 3 gäller i grunden, de starka nationella försvaren som vi håller på med, som kan bära mot artikel 5 om någon blir överfallen, om det händer något mot ett. Det gäller, det har även USA uttryckt i möten bland höga politiska företrädare i Bryssel. Det handlar inte om att lämna NATO, det handlar inte om att göra det NATO är skyldig att göra om det händer någonting. Det handlar om att Europa behöver ta ett större ansvar.
Och det får man väl ändå ge dem rätt. Det borde vi ha gjort för länge sedan. Så vi köpte inte grisen i säcken då? Min uppfattning är absolut inte. Och artikel 5 gäller. Ja, men du är inne på det. Europa är tydligt att Europa kommer få ta mer ansvar. Och det är ju många faktiskt europeiska ledare som säger att ja, men det är fair enough. Det har vi pratat om länge och så vidare. Det är bara att det blir väldigt extra tydligt nu. Ungefär som när du sa det där på Folk och Försvar. Då, att rätt vad det är så bara sjönk in på något sätt. Alltså, hur ser din framtidsspaning för NATO ut? I det sammanhanget så att säga, med ett Europa som måste ta större ansvar? Jättebra fråga. Jag tror att NATO behövs ju mer än någonsin. Man får komma ihåg att det här har ju varit en organisation och garanten under de 75 år som man har funnits, som faktiskt har varit säkerhetsskapande. Jag ser inte att det på något sätt skulle deviera från det. Det är snarare sammanhållning bland europeiska länder som jag tycker man ska titta på. Och sen kan man koppla det till NATO. Men om vi ser vad som händer med högerpopulistiska partier som går fram i ett antal länder. Tyska valet, även om de inte vann, men senast presidentvalet i Rumänien är ett annat. Man kan säga att det är stolpe in eller stolpe ut. Någonstans längs resan så kommer det här att få genomslag. Ett Ungern som är pro-Ryssland, ett Slovakien som också drar åt det hållet. Det är det man ska ha ögonen på. Det är det här vi måste jobba med. För så fort det här börjar deviera och krackelera, då kommer vi ha en helt annan situation än det som råder just nu. Så politiska strömningar och så vidare ska vi ha koll på inom EU, kan man säga. Väldigt mycket så. Och det tar mig till att det är det politiska ledarskapet just nu som måste till. Från högsta politiska nivå, egentligen i alla länder, men det är ju de betydande stora länderna som behöver ta, så att säga, stafettpinnen för det här och leda oss andra framåt. Du, en annan geopolitisk fråga, det är ju de två stormakterna i världen, får vi väl säga. USA å ena sidan och sen Kina. Så har vi Ryssland som vill vara med och leka där lite. Men man ser ju också att det är ju, alltså, vi ser tullarna till exempel nu. Mellan USA och Kina blev det ju hårt ett tag där. Och så får vi se, det är ju tullar runt om mot andra länder också. Men är det den utvecklingen så kommer den eskalera, så att säga. Liksom, kanske inte då militära konflikter, men jag menar att USA och Kina kommer att liksom clasha fast på olika sätt. Liksom. Förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår precis vad du menar. Och the global competition då, men den kommer att finnas kvar. Och det är lite olika inslag. Det har ju varit väldigt tydligt i handel och tullarna. Men det handlar också om territorier. Det handlar om teknologi, vem som ska ha produktion om vissa delar och som kommer att vara avgörande. Halvledare, AIs frammarsch, vem äger det här? Man får ju säga att Kina är ju extremt långsiktiga. Och det är ju inte bara det här att konkurrensen direkt med USA, utan de investerar på alla kontinenter, skriver avtal med länder oavsett om det är i Afrika eller i Sydamerika. Så att de tar ju för sig här. De har inte bråttom, de bygger någonting som är oerhört starkt, och det kommer ju att betyda någonting i det här också längre fram. Så att absolut, den stora globala konkurrensen är mellan två stycken stormakter just nu som försöker hitta vägar fram att faktiskt ta mer areal eller makt, får man väl säga. Dela upp världen kanske mellan sig i värsta fall då. Ja, men så kan det skulle kunna ske. Och titta nu på USA här med krav på territorier. Det är inte bara en 51:a stat i Kanada, utan det är också Grönland. Man pratar om Panamakanalen och har rådighet över den. Det är klart att det blir ju en entitet. Och så har man då Kina som stark spelare i Asien med allt vad det innebär. Vi ska återvända till Sverige, Mikael. Det har ju beslutats om en enorm upprustning i Sverige. Jag tror det är 300 miljarder svenska kronor. Men i EU då så pratas det om ofattbara 800 miljarder euro. Hur ska egentligen det här gå till? Jag menar, Europas försvarsindustri har ju redan fulla orderböcker. Och det var innan de här pengarna meddelades, så att säga. Vi har märkt det själv i Raiders Play när vi besökte BAE Systems i Örnsköldsvik. De hade ju redan fulla orderböcker, så att säga. Är det här ens möjligt, så att säga? Om man skulle säga att all den här ekonomin enbart skulle gå till försvarsindustrin, det vill säga de som utvecklar militära system och materiel, så är det nog inte rimligt inom de tider som är satta. Därför att där har man ju rampat upp nu, och men lite grann med slow start så är det på gång. Men jag tycker att man ska se det här i en helhet som är både militärt och civilt försvar, för det är det som bygger det starka samhället. Och civilt försvar, hävdar jag, det är ju
Allting annat än de 2 eller 3 eller 5% av BNP som går till militärt försvar, det är ju civilt försvar. Där finns beroendeförhållandet idag från Försvarsmakten. Det vill säga väldigt mycket av det som behövs finns i det privata. Och det måste också investeras. Vi måste ha en livsmedelsförsörjning som är något annat än 50%. Vi måste ha järnvägar och vägar som fungerar bättre och som är tåligare än vad det har varit. Och så vidare och så vidare. Där ska ju delar av den investeringen gå. Men sen har vi då tillståndsprocesser och annat som tar lång tid. Det gäller ju inte bara när man ska bygga nya elnät och så vidare. Det kommer gälla den här upprustningen också. Svaret är ja. Och då är ändå tillbaka. Min bild just nu det är att politiken har gjort väldigt mycket av det jobb som politiken ska göra. Med utredningar, med försvarsberedningens rapport, med en totalförsvarsproposition som är extremt tydlig. Och dessutom så talar man i termer om att vi måste hitta nya sätt att jobba. Man pratar innovationsstrategi, försvarsindustristrategi. Vi måste ta bort en del regelverk. Man pratar till och med om snabbare handläggning vad gäller miljöprövningar. Så politiken gör sitt men ställer också mycket högre krav idag på myndigheterna. Så det här hänger ihop och här behöver det här oljas upp med krafter från det privata som kan visa och gå före hur man kan göra. Så allting hänger ihop. Samarbete mellan politik, det offentliga och det privata, då kan vi lyckas. Men tolkar jag det rätt då? Tycker du att näringslivet på något sätt också ska steppa upp och visa att de vill vara med på ett annat sätt än det har varit hittills då, eller? Ja, men det fina är nu att nu kan jag ha synpunkter i alla riktningar. Nu behöver jag inte skälla på mina myndighetschefskollegor längre. Ja, men det tycker jag. Ja. Och att inte ställa så många frågor utan sätta sig in i de här frågorna och göra precis det man kan. Och sen berätta vad man är beredd att göra. Tala om istället. Ja, men vi är här. Och nu är vi beredda att ta nästa steg här. Och sen får man hitta vägen fram för att om politiken nu ska vara trovärdig. Till exempel det som står i en totalförsvarsproposition. Då måste finansieringen, då måste avtalen och kontrakten komma. Och jag förväntar mig att det blir så. Ja, det brådskar ju om man säger så. Förresten, vad ger du Europa? Hur många år har Europa på sig att rusta upp och visa Ryssland på allvar att göra inga försök att närma dig Europa? Hur många år har vi på oss, tror du? Jag tycker det är helt ointressant om åren är 1, 2, 3 eller 5. Det är nu fönstret är öppet och det är nu vi måste agera. Och då finns det ingen anledning att sätta liksom en bortre gräns. Utan vi måste få upp farten nu och göra så mycket vi kan här och nu med det vi har och det som kommer till. Så det är mer en mental inställning till det sätt som vi ska jobba. Och det går inte att säga hur länge man orkar. Jag tror inte det finns något. Det finns säkert de som predikterar det här och säger, men jag sätter inga år. Det är nu vi ska agera. Det är nu vi har möjligheten. Vi ska inte vänta. Du, en annan viktig sak, det är ju det här vikten av att hålla igång ett samhälle, infrastrukturen, trots oroliga tider. Då. Titta på Ukraina, tänker jag, direkta attacker mot energisystemet. Det drar ju några timmar eller en halv dag eller max ett dygn, sen så funkar elen igen. Det är ju inte bara det, men det finns ju, det är ett exempel då. Även här känns det som att Sverige har rätt mycket att lära. Finland ligger längre fram än vad vi gör till exempel. Alltså, att bygga ett motståndskraftigt samhälle liksom på olika sätt. Det känns inte som att vi riktigt är där i Sverige. Det har varit en trög start och process att komma dit där vi är. Och för att nu inte många ska tycka att jag är oförskämd där, så vet jag att det händer en hel del bra saker. Men jag tycker fortfarande det är för långsamt. Och då handlar det nu om att alla måste ner till individnivån. Alla mellan 16 och 70 år i Sverige som är svensk medborgare har en skyldighet enligt lag att vara en del av totalförsvaret. Om man inte är krigsplacerad i Försvarsmaktens krigsorganisation, då är man också skyldig att åtminstone kunna ta hand om sig själv. Om det händer någonting, om det blir kris eller till och med krig, att du har mat hemma, att du kan värma dig, att du på något sätt kan fortsätta, du kan gå till jobbet och göra det du ska. Och sen kan man fundera på, kan jag göra någonting mer? Man kanske ska gå en kurs i det som heter ABC tidigare, alltså i sjukvård. Då kan man ju ta hand om sig själv om man gör sig illa eller man skadas i någonting och man kan hjälpa grannen. Och så bygger man där runt. Och för varje sak som varje individ gör så blir vi ett robustare samhälle. Och sen får man ta det genom systemet om man jobbar i det offentliga eller om man har ett företag. Företagen bör ju säkra sin personal både i fred, kris och krig. Man bör vara medveten om vilka som är krigsplacerade så man kan fortsätta sin produktion eller sina tjänster. Ju mer vårt samhälle kan fungera normalt i mycket, mycket svåra situationer,
desto lättare kommer det att bli och vi kommer att känna oss starkare. Vi monterade ner hela vårt system mer eller mindre på civil sida. Vi vet precis vad som krävs för att bygga upp det. Vi har erfarenheter sedan tidigare. Så att, men sluta och fråga så mycket. Kör nu bara. Det är för mycket. Vi kan inte, vi har aldrig gjort så här tidigare. Vi saknar ingenting. Ukraina saknade det mesta 2014. Men de förberedde sig fram till 2022 och står emot precis som det är på ett fantastiskt sätt. Och löser militära problem med innovation så. Och de lagar och rustar upp och är igång igen. Banksystemet har fungerat och ja, du vet, allt det här. De är fantastiska. Du, sista frågan innan vi säger hej då för den här gången. Jag tänker att hotet mot Sverige finns ju i allra högsta grad. Vi har sagt att det är det allvarliga säkerhetsläget sedan andra världskriget och så. Och risken för ett militärt angrepp, ja, jag vet inte hur stor den är, men man vet ju aldrig så att säga då. Men vi pratar ju ofta om hybridkrigföring, påverkansoperationer och annat. Vad måste vi vara förberedda på vad det gäller de två sista grejerna jag sa? Det här med hybridkrigsföring, påverkan. Alltså hur kan det se ut i det dagliga livet framöver, om det står? Ja, men, vad är det vi måste vara beredda på? Hur kan ett sånt samhälle se ut? Så att säga? Ja, men om man säger så här, vi måste vara beredda på allt. Och vi får inte vara naiva och tro att saker inte händer. Utan alla vi som rör oss, man bör ha en uppfattning om vad som är normalt. Och titta efter avvikelser. Och det kan ju vara en information från en kommun som gör att vi förstår att någonting är på gång. Att inte första man gör tro att det är ett tekniskt fel och utan att ses över axeln och tro att man blir nedslagen eller tro att allting är hybrid, så bör man ställa sig frågorna när saker och ting händer. Och det är ju allting från informationsoperationer, påverkanskampanjer. Man försöker föra in information som inte är korrekt. Man försöker stjäla information som är viktig. Det pågår ju saker och ting hela tiden, inte minst i sociala medier. Jag tycker själv det är rätt svårt att faktiskt ställa sig frågan när man tar till sig en nyhet eller en information. Är det här korrekt? Det vill säga den kritiska granskningen av det man tar till sig och bygger sin egen vardag på. Det tror jag det kan alla göra någonting. Jag tror den yngre generationen är bättre på det här än vad åtminstone min är. För vi har ett sätt, jag vill ju fortfarande titta på nyheterna 7:00 eller 7:30 eller 9:00 och liksom det där. Men det andra flödet, jag tror att inte vara så naiva. Förstå att det kan bli illa, vara vaksamma och uppmärksamma. Mm. Ja, jag vet att du slår ett extra slag för dagens ungdom på något sätt. Att de är bra mycket mer rustade för saker och ting än vad vår generation var. Ja. Nej, men det finns de här sakerna. Det jag själv bekymrar mig över, det är ju det är att vi tappar lite grann det långsiktiga just nu. För det är så många problem och akut att ta hand om i samhället med kriserna och konflikterna. Men att vi får inte bli följsamma mot utvecklingen i världen just nu. Och då tänker jag på det här med, man pekar mot media, fake news, alltså det media är inte där de ska vara. Otroligt viktigt med den här oberoendet och en media som granskar. Andra demokratiska principer, alla människors lika värde. Vi får inte deviera ifrån det. Vi är bättre än så. Alltså vi har sådana förutsättningar i vårt land. Det saknar jag. Jag skulle vilja se mer av det parallellt med omhändertagandet nu och att vi blir ett starkare och robustare totalförsvarssamhälle. Mm. Ja, väldigt intressant att prata med dig och träffa dig igen, Mikael. Tack för att du var med i Railers Play och lycka till med nya livet. Tack Jesper, det var väldigt fint. Ja, det var alltså Mikael Bydén, före detta ÖB i Sverige under 9 år, som idag har pensionerat sig och hjälper oss att förstå världen lite bättre, kan man väl säga. Det här var den senaste intervjun i Railers Play. Vi finns ju också som podd och då heter vi Nytänkarna. Informationen om det ser du i rutan här och den finns ju på Spotify bland annat och sådär. Så håll utkik efter fler Railers Play-intervjuer och fortsätt kolla. Hej då!